som en kille, men hon ser fortfarande ut som en tjej och agerar som en tjej. Alla, samhället i stort och i skolan påverkas av normer kring kön. Det gäller både lärare och elever och i relationen mellan lärare och elever och i relationen mellan elever och elever. Så då tänker jag så att vi gör så här. Nu har ni diskuterat de här normerna lite grann, har lite koll på vad de innebär och så. Johan Isaksson, utbildningsförvaltningen i Jönköping. Jag är projektledare för Normstorm. I Normstorm jobbar vi med normkritik på det sättet att vi låter elever framställa normkritisk konst och normkritiska bilder utifrån sina tankegångar och i sina perspektiv. Bilder är ett väldigt effektivt kommunikationsmedel. Bilden föreställer en kvinna som i det här fallet är Gud. Då. Man tänker ofta att Gud är en man. Så vi lekte med idén att Gud är en kvinna. Är det en väldigt stark maskulinitetsnorm i en klass eller i en grupp killar så är det väldigt svårt att rymma undan det på något sätt. Det sitter starkt och det är ofta en väldigt viktig tillhörighet i den åldern också. Folk reagerar ju eftersom det är inte vanligt att sådana här killeksaker ska vara rosa. Ja, precis. Ja, men de lapparna som jag tänker på här, som man skulle kunna prata om. Man tänker typ att så här, tjejer ser ut på ett sätt, tjejer ska ha långt hår, killar ska ha kort hår. Tjejer ska vara smala och smanka och killar ska killar vara ska vara bredaxlade biffiga. och muskulösa. Exakt. Det är kroppsnorm eller könsnorm eller både och. Det är inom både och. För det är en tjej. Ja. Och sen så har jag ju väldigt kort hår så det blir ju typ både könsnorm och kroppsnorm. Något som har överraskat mig är hur kunniga eleverna är. Ofta upplever jag att de kan mer om de här frågorna än sina lärare och då har vi något annat att jobba med. För då handlar det om att lärarna ska kunna möta upp de tankar och de erfarenheterna som eleverna har. En kille som sitter som en tjej och en tjej som sitter som en kille. Och ut i denna bilden för att det finns olika normer på hur tjejer och killar ska sitta. Vad tycker ni om denna då? Ofta så kanske man inte har tänkt riktigt på det här sättet innan. För att någonstans så är det ju så nära oss själva. Så att vi kan inte hjälpa att vi bemöter flickor och pojkar olika. Men att vi kan alltid arbeta med att förändra det. Det är en kortare. På alla, ja, precis. Man tänker inte på det, men när man väl har fått upp ögonen för det så är det Nu har jättekonstigt. vi kört detta projektet sedan 2012. Jag tycker att det har varit väldigt lyckat. Vi har sett på specifika skolor stora attitydförändringar när det gäller till exempel homofobi. Vad sägs om denna då? I vanliga fall så är det en kille som är där. Och också väldigt roligt just för att man ser att eleverna är så kunniga redan om ämnet. Man känner att man får lite hopp för framtiden.